Så där, de tre främsta i en löpartävling hade de här tiderna. Vi tittar här på avrundningssiffran för Benjamin. Eftersom jag ska avrunda till en decimal så är det här avrundningssiffran. Den som vi avrundar. Så tittar jag på siffran efter avrundningssiffran som är en sjua. Och en sjua är större än fem. Alltså ska den här avrundningssiffran öka till en femma. Alltså vi får 51,5. Och så har vi en decimal. Då har vi avrundningssiffran där. Och så tittar vi på siffran till höger om den. Det är en trea. Den är mindre än 5. Alltså ska den här sjuan lämnas oändrad. Alltså vi får 51,7. Och så ska vi skriva sekunder här också i båda fallen. Ungefär lika med. Och så här har vi 51,8 avrundningssiffran och så ser vi att nästa siffra är en femma. och Femman gör att den här åttan också ska höjas uppåt till en nia. Så vi får 51,9 sekunder. Så där har vi svaren på uppgiften.